Lyon. Kör du en till? Det är väl jag som ska se så här, kolla. Nej, det är Kevin. Åh! Men jag tror så här, ser man min tröja? Man ser mina byxor. Man ser mina byxor. Man ser dem jättemycket. Ja! Ska jag svara honom? Ses jag. Lägg av. Och jag är nog när jag sa det. Lägg av Louise. Lägg av Louise, sluta. Sluta. Lägg av Louise, sluta. Sluta. Varsågod. Okej, kör dem. Är jag med dem här? Hej. Nej. Hur kan du stå och filma alltihop? Är du sjuk eller? Vadå, det blir kul. Vad gör du? Ja! Vad gör du? Nej, hur kan du stå och filma det här? Frågan, skämtar du? De lyckte ju fantastiskt. De... Ja, de... Varsågod. Nästa gång hoppas jag att alla har med sig ombyte. Men ni som bytte om kanske såg att problemen med omklädningsrummen, eller men med omklädningsrummen är lösta nu. Så ni behöver... såg att problemen med omklädningsrummen är lösta nu. Så ni behöver inte...